Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den första Technic för i år. Och det här är alltså det billiga märket Technics första kalender. Och den här kalendern kommer att finnas att köpa på Dollar Store. Eller till och med normala, jag har hört från några men inte bekräftat det. Men finns på Dollar Store. Om jag mot förmodan hittar en reklamlänk, vilket jag inte tror att jag gör. Men i sådana fall så finns det nere i beskrivningen. Vem är jag? Jag heter Margareta, jag öppnar en himla massa adventskalendrar på min kanal och det är så himla kul. Resten av året så öppnar jag massa andra grejer, såklart min kanal var inte det jag skulle säga, utan jag använder och pratar jättemycket smink. Jag är också utbildad makeupartist och det är större delen av mitt liv. Det som jag märker har hänt här är att jag känner till exempel en grej här som nog inte ska ligga här nere. Utan jag tror att den har ramlat ner från någon övre. Vi får se, vi kommer märka det as we go. De här kalendrarna är väldigt väldigt billiga, brukar kosta strax över 100-lappen. Det brukar finnas några olika varianter, men jag har köpt den här och en annan Technic från Dollar Store då. Så jag hoppas i alla fall att ni taggar det. Det här är alltså Technics nummer 1. Jag tävlar också ut två stora The Body Shop som kostar 1395 kronor. Och en vegansk från Revolution. Så glöm inte bort att kika på de videorna om ni är sugna på er egen kalender i år. Men nu kör vi den här. Och lucka nummer 1. Åh herregud. One, den var här nere. Jag tror inte att ni ser ett skit. Lucka nummer 1 är ett lip gloss. Lip gloss. Jag behöver mitt verktyg. Ett läppglans i en lite skimrig rosa färg. Tror att många skulle tycka om att använda lite lip gloss. Jag ska ta en klunk. Mango juice. Eftersom jag spelar in en hög adventskalender åt dig nu. Lucka nummer 2 är här borta. Vi ska se. Det är ett nagellack. Och det är det minsta, lilla sötaste var i hela friden. Har ni sett något så gulligt? Det här tror jag kanske att jag skulle behålla, för det här skulle vara en fin nagelfärg. Men gud, alltså, obviously det är ett tånagelfärg. Men ser ni vad litet det är? Kolla jämförelse med min pincett. Åh, jävla vad söt. Den här tror jag faktiskt att jag ska spara. Jag kan inte spara allting från mina kalendrar. Men lite grejer får jag allt hårda. Nummer 3 är i mitten. Det var gulligt för lilla jävla naglar att jag har sett i hela mitt liv. Nu ska vi se. Här i är det någonting som ser ut som en highlighter. Is it? Yes, I believe it is. No, bronzer. Det här är ingen bronzer. This is a highlighter. Det ser man. Ingen kan bronza med det här. Jävlar vad illa den luktar. Super, super fin dock. Den tror jag också att jag hårdar lite till. 3 var det, nummer 4, fjärde luckan. Nu ska vi se. En liten skitborste som Magasin inte tycker om att få. Det är en sån här liten och då undrar jag vad ska jag göra. Åh jävlar vad scratchy. Det är som att någon har tagit, ni vet, ett... alltså, en sån som man, en PSA-kvast liksom som man borstar med utomhus. Tagit de hårstråna och lagt i en sminkborste. No, sir. Det blir inget bra. 4 var det, nummer 5 är i mitten någonstans. Då ska vi se. Och där i är det också någonting som jag inte fattar. Det här är, ja fast i och för sig, de här kan jag kanske ha handling för. Det här är små strassstenar med glitter på. Eller med klister på. Som man kan sätta, antar jag. Lite ärvar, men de har ju typ lossnat allihopa från den här. De sitter ju inte fast i den här liksom. Fattar inte. Men det blir bra. 5, 6, 6, 6, 6. Gud så sexigt det blev. Nu ska vi se, här är det också ett lip gloss. Och det är ett mycket mer neonrosa gloss. Den här färgen gillar det faktiskt en hel del. Riktigt, riktigt fint. Den här hade jag 100% kunnat rocka. Jag gillar den. Jag gillar den. Mycket gillar jag den. 7:an är här uppe på toppen. Så lätt sprut in oss i den. Ett stycke strassstenar är i den här. Om ni vill veta. Jag ska bara lyckas få upp dem ur kartongen. Åh! Ni vet, jag har inget tålamod med såna här kalendrar alltså. Snälla! Låt mig bara få produkten! Så arg.
Pot of Nail Gems. Så det är såna här små skimriga strassstenar. Det är fan inte många i en sån här stor burk alltså. Det är ju typ 10 stycken bara. Om man tittar. När de inte är, alltså ja, det är inte många alltså. Nå, men i ett all. Men visst, det är en väldigt billig kalender. Den kostar strax över 100 lappen. Så den behöver absolut inte vara perfekt. 8. Åh, de här små nagellacken. Det här är det sjukaste minsta. Det är alltså 1,8 ml den här. Fuck, vilken fin färg. Åh. Jag har gjort svarta idag, som ni ser. Men alltså, kolla den här. I love that. I love that. Måste spara de små söta. Små söta så. 8, nej 9 menar jag. För det där var väl 8. Ja. Okej. Okay. Den här i och för sig pratade jag om att jag behövde. Det här är sån här som man ska ha mellan tårna, ni vet. För att de inte ska, när man målar naglar så ska de inte gå ihop. Och jag pratade om det här om dagen när jag gjorde mina tånaglar. Att shit, jag måste ha såna. Det blev asklavigt utan. Så att, de där får jag definitivt behålla alltså. Lucka 10. 2017. Det står liksom på några. Och så några i siffror. Så jag får inte alltid ihop, ni vet. Det är sent. Jag har gjort igång hela dagen. Spelat in en jävla massa kalendrar. Det gör jag ju. Nu ska vi se här. Det är inte så. Vad fan är det här? Åh, herregud. Det är en sån här. Nej, nu slänger jag mitt verktyg på marken. Det är liksom en sån här jävla svampapplikator igen. Vad har jag sagt om de här? Det enda de är bra till är glitter. Inget annat. Jag tar ett nytt verktyg. Nu ni. Nu ni! 11 är nere i botten. Det här verktyget var lite rejälare. Det här kan man vara våldsam med. Ett läppglans till och det är en ganska mörk färg. Kommer passa perfekt nu till hösten och vintern. Älskar en mörk berry eller en sån här liten vin. Ah, jag vet inte fan vad man kallar det, men så jävla fint i alla fall. I will probably keep 12 så här. En till allas chock och förundran. Nej, är en pincett. Nej, ni får inte veta vad det är faktiskt. För jag får inte ut den ur kartongen, så den får ligga där. Inte för att någon kommer sakna den alltså. Med tanke på hur många jag har fått i år. Kan ni gissa? Kan ni gissa? Nej, jag får inte upp den. En västpennare. Västpennare, pennvässare. Pennvässare heter det. Det går bra nu. 13 is here. At the bottom. Åh nej. Det är några jävla verktyg igen. Snälla sluta. Vad är det ens för något? Jag vet inte vad det är. Är det kinapinne? Är det asiatiska matpinne? Situationen är så himla oklar just nu. Vad ska jag göra med dem? Är jag trög nu? Är det nagelart? Om någon vill berätta för mig vad lucka 13 är, så berätta det för mig, för jag vet inte. Och då kommer inte jag kunna sova i natt om inte ni berättar det för mig. Lucka nummer 14 är här nere. Nu ska vi se. Och ett sätt till ett naglar! Woo! Och det var det gulligaste. Det är typ som ett krämvitt. Oh my god, why is it so cute? Alltså ni sitter och sötas på nagellack alltså. Shit. 15 var inte långt bort. Ska vi se här. En mascara kanske. Det var den minsta mascaran jag sett i så fall. Det här är snålt till och med för att vara teknik, hörni. Ja, en mascara. En liten mascara. Men alltså, okej att det brukar vara, nu la jag mascaran på marken då. Okej att det brukar vara små storlekar, men nu tycker jag att de är väldigt små, eller? Det är inte en så bra kalender än, alltså de andra var bättre förra året. Men några var riktigt kassa förra året och några var riktigt bra, så kanske blir de bättre då. Jag har ju en till teknik att öppna som antagligen redan är ute på kanalen, eller kommer vilken minut som helst så. Ett till nagellack! Och det här var det finaste. Shit vad de nailade färgerna, alla de här färgerna. Den där vita vet jag kanske inte, men de andra två hade jag lätt kunnat ta vilken dag som helst. Så fint. Lila, iridescent i den. I love it. Glitter. Lever för det skiten.
17. 17. Eyeliner. Det här är en eyeliner pensel i brunt. Nice. 17, 18. Hi Kim. Det är de här brittiska märkena ni vet. Jag börjar prata min låtsas brittiska alltså. Nu ska vi se här. Jag får ju, ni hör ju vad jag får göra. Här är fler såna här. Jag fattar inte. Är det här någonting som kidsen vill ha eller? Det här är som små stickers liksom. Vad ska jag göra med dem? Jag förstår inte. Jag förstår inte. 19. Fel håll. En lip liner. I en väldigt, väldigt rosa färg. Alltså, väldigt, väldigt rosa färg. 20. 20 står det. Där är det en svart kajalpenna. En svart kajalpenna. Alltså kajalpenna kan man ju typ aldrig ha för mycket. Alltså verkligen inte. Det är bara det att jag använder inte svarta så tillräckligt ofta. För att jag ska kunna spara alla 6 miljoner som kommer i alla. Och då menar jag alla adventskalendrar. 21. Till allas stora chock. Kan ni gissa vad det är? Det är en nagelfil. Jag satt precis och tänkte på... Kommer det ingen nagelfil i denna? Vad ska jag då ta mig till? Hur ska jag då klara mig? 22. Nej, gud, skojar ni eller? Där fick man ju äta upp det på en gång. Alltså, det var som en så här baksida ifrån Gud bara. Don't you mock them. 22 var det där. Nu är det två luckor kvar. Ska vi se om de kan rädda det här eller? För den här rekommenderar jag inte. Här är en liten ögonskuggspalett i sann teknikanda. Och det är 4 stycken skimmer. Ganska fina faktiskt. Men Sunkist, den kalendern som jag öppnade, gjorde ögonskuggor mycket finare konstellationer än den här. Sista luckan är lucka nummer 24 och det är ett rouge. I believe. Det här är ett blusher. I en väldigt, väldigt fin färg. Den kommer jag nog behålla. Det var inte mycket som jag tänkte behålla den här kan jag säga. Men, fin! Det här var en av de billigaste kalendrarna. Om inte den billigaste kalendern. Rekommenderar inte. Leta hellre efter Sunkist-kalendern. Eller den andra tekniken. Som jag inte öppnat än. Som jag antar är bättre än den här. För det kan inte fan vara mycket sämre. Om ni kan få berätta för mig vad de här 2 små pinnarna är. Berätta det för mig i kommentarsfältet. Så gör ni så att jag kan sova i natt. Ha en fantastisk dag, glöm inte bort att kika på mina andra kalendrar. Prenumerera, slå på klockan, följ mig på Instagram. Gör vad ni känner för, men allting för att stötta mig så att det kommer fler kalendrar. Ha en bra dag nu, så syns vi igen i min nästa video. Bye!